Det är bra att vi vann förra året, så vi kan inte bry oss om statistik. Svår borta match. Vi vet om vad som krävs för att vinna där, för det har vi gjort tidigare. Så att, många har varit med om det, och konstgräs, där är vi normalt sett bra också. Så att, det är väl ingenting som ska vara svårt, förutom då motståndet. En stark vändning mot Sirius senast. Hur är känslan i gruppen? Vi har blivit starkare. Man blir stark av att ligga under med 2-1 och vända till 3-2 än att vinna 0-4. Så att, men vi, också, vi har fått en bra väckarklocka att sänker vi några procent så kan vi bli illa ute i matcherna.